Hej dit, välkommen till VAKURLEIKI.FO. Jag hoppas att du hör med. Och nu ser jag sett av Skála och av Skála så plejer vi att ha jólahald först i december, typ stallera och det är hämta lärden. Så det så jag ser allt pyntar där väl vid peron och allt möjligt. Och vi plejer att säga att det pynta nästan i chassar. Det var növn och allt nästan gör det skräck och så plejer jag sälja in med ting som det är görst. Vaffler och förskällt annat. Och jag bara spathandlägg och hundar ser och jag glömmer mig att jag får oman jag. Jag ska ta till mig så tycker jag switcha sin till allt vi som är här och bygga lite. Så kan vi. Jag köpte mandlar och så rabarbersyltetøy och lastik allt möjligt från de lokala hyggarna. Och jag klarar mig prövstingarna och jag testar vi nu tar för hem prövstingarna så det andra som jag gör på här är att jag bjuder soppa eller man kan köpa soppa. Så till östra så lite och hyggligt och det får ni att prövstingarna med chat, scrunchy, rabarbersyltetøy, en FOLK som uppgår just här som är lokaler. Och kamera bränder mandlar vill lakritmatcha så kom vi glömma snägga oss till kom. Det smakar mega gott. Jag köpte med andra heter lastische från en här som hej mig här och säger att ett scrunchie du vet det scrunchie. Eller scrunchie. Shrula. Lustigna. Jag säger mig bursken bruk material alltså allt var ändernusla så jag tar skol så köpte det. Det var det gott. Och så köpte jag mer brända mandlar vid lakritmatcha som jag kortare vill att det som effekt från Sanna och Annika Bar och selja. Jag sa det fint. Det ska jag hälsa. Det var mega fint stortlig. Och just mega go YouTube-video. Det var så fint. Jag glömde så klockorna vi länkar till att jag var så glad för alla. Och det skriva. Så jag säger nu kan du kräma mandlar i ett sånt att köttra jul.
Annars som jag köpte det var en liten fittefåglen som en nära Skála just. Det var så fittig så jag har sett den här. Och ja. Ett annat som jag har arbetat på just nu till hästväggen heter en plattor. Och så detta året jag köper där tror jag att jag har också nämnt att de så gott året jag. You only live once, so think twice. Som här att när för vegetable chamber länge till vi tar det YouTube-video så säger för det där framåt. Och så har vi dekorerat vi plastikgranul att vi har kratsalegi. Så jag tycker det är så cool och jag tyckte det var stolt att sitta framåt för att göra video i. Det är cool, så DIY project of today. Ja, tusen för att du har hukt efter videon och till morgon att jag inte har lagt oss ut kväll dag i december, men jag rör hänger och rör att det är också för kväll dag. Men omkring det är bara här med bara upptäcken till det och till man tycker så här, till att komma vidare och för mig är det så viktigt att tacka tid till det här för att komma vidare och hvis man mött folk ute så hvis jag missar från det så är det tid men det är jag lägger ut så att ja så är det nu med till det är en hygglig tid och jag vill gärna hänga ut vid ikon på YouTube och prata väldigt imlist för en ställe så tusen för det tog vi och ja. Så vi måste nog lycka till av just sysne. Hade ju det som vi upptäckte, har folk av Vidjan, hade ju varit Gamlavegi här som jag var i Skála. Och så framvis jag glömmer här från dikom. Minst till att dama videon, minst till att följa mer vid att abonnera, subscriba och att följa och dama Facebook. Så tack för det och tack för det som långt dama och dela videon till mig. Det är så fantastiskt och det har hjälpt mig att komma för att det till flöjre. Högst selja torsdagsviken till andra videorna. Så tack för att vi ses just efter i morgon. Bye!